Oh, ja. You toilsome scoundrels! Just det, jag kommer ett tåg här. 9 grader står det att vi har här nu. Det var ungefär 9 grader som hade när jag växte upp också, som barn. Och nu har man en crazy president igen. Nu har de ju en crazy president åt andra hållet. Förut så hade de en gaphals som president. Men när vi hade honom som president, så säkert som världen ändå var, får man lov att säga, och så stabil som världen var ändå, vad hade vi varit länge sedan det var. Och sen har vi bytt president till Biden som Sleepy Joe, finns ju en anledning. Så verkar det som att det inte riktigt går bättre i alla fall, om man säger så. Men sen var det ju också liksom presidentvalet som var här också mellan Trump och Biden. Det var ju liksom mellan två dåliga ting skulle man då välja. Och i det här fallet, så som det verkar bli, så verkade Trump vara det bättre tinget. Tyvärr får lov att säga den gaphalsen, men jag vet inte. You hear that? Karen's rage builds. No longer shall he accept your lies. Only the most degenerate of souls are allowed through this throat. The time for words has come and gone. Only Karen can decide your fate. Så hur den är om presidentvalet om 4 år? Och Trump pryktas ju om att han ska ställa upp igen. Men Joe Biden kan ju inte vara demokraternas presidentkandidat, alltså. Då är de ju dömda att förlora. Och Trump är populär hos republikanerna, men det är inte direkt så att folket, eller landet USA, kommer förenas under Trump liksom, så att det blir ett stabilt och bra land liksom. Oh no! Det kommer liksom bara spritta landet ännu mer typ. And the verdict! Guilty! Karen's mighty gavel falls. Swift and sure shall his punishment reign. Det är klart att det går när jag också passerar, med tanke på att jag kommer med stekpanna här nu. Uh-oh, danger, danger. Dreadful. Contemptible. Even after I gave you a chance to atone for your sins. No, it's too late for you. You no longer belong to the world on the other side of the gate. Läste jag fel? Det kändes som att den där meningen inte hängde ihop riktigt. Mr. Major, Karen's throat, it's broken. Unforgivable! Even the most execrable of criminals feel some sort of shame for the false deed. But not you. No, charging... Oh shit, nu gick det fort där. Breaking out... Now the wage war on Karen's throat itself. Jag vet inte varför texten bara flyar förbi. Be gone! I banish you from this land for all of eternity. Tuben bara glider förbi dig. Go! Karen is waiting for you. Karen. May your last steps on this earth be potkrok, I'll final act of mercy. All aboard! This is it. We're finished. Welcome aboard the train.
This train is bound for White Whale Bay. Please watch your step while the train is in motion. White Whale Bay. The shining pearl of the coast, the largest port in the east. With sails unfurled, the ships crowd their shores, their proud masts scraping the sky. With mighty blast that whale's watery roars, join the songs of sailors spry. Outside the wind howls, the sky grow dark, and the towering white caps soar. Yeah, but in White Whale Bay, the water lies still, untouched as a virgin's drawers. But then, we spoiled her. The moldering sails of the ships like shrouds exhumed from the earth. The ghosts of the whales now patrolling its water like monstrous sentries. Cursed forevermore as the land of the dead. George A. Romero-film, Land of the Dead, sommarrulle. Inte den bästa. The Land of the Dead, yeah! Once criminals are sent there, they'll never, never return. You guys hear that? Jag gillar att han heter Four Eyes och han har glasögon. The best shit ever. They really did it. They really bored it. Aaron. Sharon. There's no way, there must be some sort of mistake. What? I think the major's lying. This again? The major's been going on like this for hours. I got soup on the burner. Get on with it already! Four Eyes, mom. Four Eyes. Four Eyes. Har inte du prövat Four Eyes någon gång? Indolence! It was indolence that's almost made me a harbinger of disaster. Yes, a harbinger of disaster to Potcrook Isle. Don't say that. We all know. We know all of this is thanks to you. You're the one who saved us, the great and almighty Hoffman. Uh-oh. It's Carol! It's Carol here! Carol's here! Carol's here! Oopsie! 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 Precis han! Men han har ju... Vänta! Karen screams it as it barrels through Potcrook Isle. As John watches out the window, he has fought. It's the very first time in his life that he's had his fought small, he thinks. So small, that passes in the blink of an eye. John, that's our house. Sham shouts as she gazes out the window. That's our house! Yes, John thinks. That is our house. Ursäkta. True Lies! Är ju en film från... Med... Vad heter den? Med Arnold Schwarzenegger. Todd Hoffman. Han kanske var Yukon. Nej, de var väl uppe i Alaska. Jag vet inte. De var där uppe i alla fall. Men han har väl... De körde en säsong i djungeln, va? Typ, jag vet inte om de var i Brasilien. Men de var ju där nere i Sydamerika. Gjorde och förlorade massa pengar. De grävde, hittade typ inget guld. Och sen har väl han dragit ner mot Colorado eller något sånt där, tror jag. Något av säsong. Och sen har de bara försvunnit bort, tror jag, från serien. Jag har inte koll. Jag tittar inte så mycket längre på det där. Förut när man gick det med sån tid, perfekt tidpunkt. När man typ såg det. Bara för att det fanns någonting bättre. Jag vet inte alls hur det går för dem. De verkade alltid ha svårt med sin utrustning. Om man säger så. John, I think I saw the major. He looked pretty happy. A joy we free cannot share.
Now, for we are bound for the surface. Surface! But it's so beautiful up there. Blue sky as far as you can see, and green, so much green! Sound of silence. Asså? Poppycock! You're talking about White Whale Bay. White Whale Bay? The train will soon be clear of the tunnel. Please prepare yourself for the change in air pressure. Kolla vilken reaktion han fick! Air pressure. What's air pressure? Han tappar hakan i golvet. Oj! Damn! Whoa, that's... beautiful! Look, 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 look! It's the sky, Jasper, it's the sky! Vilken upbeat musik det blev. Chapter 2. Words so very unnecessary. They can only do harm. Questlog update. Det ser ut som att det är typ gräs på tåget här. Vilken skön musik den då blev. Even I must admit, I never thought the land of the dead could be so breathtaking. Wow, it's amazing! Next up, White Whale Bay! White Whale Bay! Oh, I knew it! I just knew it! We're finished for sure! Då kollar jag in det efter streamen då. Ja, den där valen ser ut att ha sett sina bästa dagar däremot. Varför... vänta här nu. Vänta här nu. När vi har sparat så har det varit en femma på alla typ monitorer. Valen hade en femma tatuerad på sig. Det var även femma på huset som valen låg på. Wow! This place is... ginormous! It's gotta be the city! John, hurry up! The man with no pants. Save me, save me! That noxious breeze, that ghastly sun. I'm going to die, I'm sure of it. What are you even talking about? Look at us, we're just fine. I don't believe it. I simply don't believe it. Oh, hi, Mark. The surface is but a wasteland devoid of all life. Hi, doggy. Han fryser om händerna, vår kille, vår karaktär. Our main character in this drama. Vi kollar, vi pratar med vår kompis här då. I'll not take a single step. No, not until I find someone who actually understands me. Okej. Oj! Nu är det ju en övervärld. Du ser, femma på valen, femma här på kojan här, eller huset. Strandsatta båten kanske man skulle säga. Vi har en älg eller en kronhjort eller något sånt där uppe till vänster som betar. Kanske hade varit bra när vi hade spelat co-op-spel. Nu börjar spelet. Det tar alltså typ nästan 4 timmar för det här spelet att börja komma igång. Mountain Pass. Jag har spelat i spelet nästan 4 timmar och nu börjar spelet alltså. Det är bra. Här har vi, kolla. There is a giant whale at the top of this mountain. Legend has it the monster that consumes memories.
Save your memories. Save. Den här kylskåpet hade ingen femma på som display där. Save your memories. Vad är klockan? Frågan är om vi hinner komma till en sparplats eller. Jag är sugen på att utforska mer här. John. Look, there's someone there. Hon har fått färg på sig. Hon är brun. Hon sitter i solen och solar hela dagarna. Önskar ett bättre liv. Okej, nu den pep till. Här, någonstans. Ah, där, jag ser looten. 50 salt! Men det här är också en grej som jag tänker på. Att här kommer vi från en grotta. En civilisation som lever under jord. För att vi inte får komma upp till ytan. Där är tydligen salt den viktigaste valutan. Vi har 1068 salt som ni ser där uppe. Men nu när vi har kommit ut till den stora riktiga världen. Och kanske inte salt är den riktiga valutan. Det hade varit skönt om salt helt plötsligt bara var totalt jävla nonsens. I'm just thinking out loud. Valet. Det där är ju rätt schysst. Jag sparkar ut en fotboll. Rätt schysst design ändå att vända upp och ner på en båt och ha det som tak så här. Jag tyckte det var rätt schysst designmässigt. Kan man göra mål någonstans med den här bollen eller? Jag vill ha typ ha någon så här dold achievement. Fotbolls-VM och allting. Kom här nu. Messi springer upp på högerkanten. Han blir fälld. Neymar springer. Ingen var i närheten. Åh, kan vi sparka ut den i vattnet? Det verkar inte så. Jag tänkte om bryggan var själva typ indirekt målet här. Bollen har fastnat! Det är inkast, inspark, offside. Fotboll! ...500cc... ...rin. No! She escaped! That evil witch escaped. Hon satt ju precis där. Hon hörde att något prasslade i skogen. Såg en skäggig man och bara... Ah, hell no, sa hon och bara stack. Screw this, I'm going home, sa hon. Och vi och stalker som vi är så förföljer vi kvinnan hem. Om hon inte låser dörren så kommer vi också bara helt obehindrat gå in i hennes hem. Och ta saker från hennes lådor. John? You hungry boy, let's go get you some lunch. Jag trodde hon pratade med mig men det var hunden hette typ likadant som hem. Oh, ma'am. Låter som en videobutik. Who are you? Who are you? Menar jag. I'm Sam and this is John. We're from Potcrock Isle. Potcrock Isle? Ah, I see. You're from the outside. I should let the major know we have visitors. No, you can't. The major's gonna lock us up and throw away the key. Oh dear, there's no need to worry. The major here is very kind and welcoming, man. Jag gillar designen på hunden då på något sätt. Liksom att han inte ramlar framlänges per automatik tycker jag är ett mysterium. Som är värt att typ diskutera. För det känns som att han borde ha så lång, mycket tyngd framåt så att bakbenen tippar upp så här. Att han borde... Nej. Uva! You should stop by the village. Everyone would be so surprised to see you. Come on, John. Let's go, boy. Oh, I mean... I was just talking to John. I mean, the dog. I was just talking to the dog, John. Not you, John. I know you're not a dog. Never mind. I just stopped talking now. I'll wait for you two at the wood whale. Wood whale? A whale out of wood. A wood whale.
A wood whale. It's a village. John, look, it's a village. You made it. Welcome, both of you. Ah, nu kan vi bara gå långsamt igen. Bye. Quick stock. Use immediately stock of ammo and bombs. No, I say nay, nay. Upgrades. An upgrade for bombs allows you to carry more bomb expansion. Vi hade så mycket cash att vi klart vi köper. Aha, jag behövde ha items också i övrigt. Jag tittade bara på salten där. Ah, ja, men nu är det level 2 bomber i alla fall. Det var ju grymt. Vi har inga, vi har det, fuck. Ah, ja. Nu sparar vi här och rundar av istället. You place things in the fridge in hopes that they stay good forever. But the next time you open the fridge, they may have already gone bad. Words of wisdoms. Game save. Så, jag tänkte... Du, jag ser att det är... Vi måste komma ner på något sätt i havret eller buskagen här. Det måste finnas någon form av trappa ner här. Någonstans. För jag vill ha... Jag ser ju lootkistan där. Jag vill till den. Men jag tänkte runda av det här nu. Och så fortsätter vi på... Det är tisdag då. Söndag med det här spelet. För imorgon ska vi varva... Chrono Trigger. Och på fredag spelar vi... Något annat. För det här spelet är jävligt skönt då. Väldigt skönt. Eastward. Jag spelade ju första på en fredag och nu spelar jag det här igen typ flera månader efteråt. Det här spelet är... Det är nice. Ska bli väldigt kul att se storyn, om man säger så, hur det utvecklas och gameplayet och det. Får lov säga. Så tack för idag, tack själv Bjarki för att du kom in och förgyllde denna tisdagkväll. Lovely. Åh, vänta Bjarki, jag måste bara säga. Jag tittade lite på när vi streamade för första, eller när vi gameade upp för första gången det här Hunter-spelet. Fan, vi hade jävligt kul. Jag tittade på det efteråt och bara, du, det var jävligt kul. Taxiderma mig. Det var mycket som var väldigt kul i den streamen. Det var mycket kul. Jag visade det för geten då, här i, när vi var här. Han bara, till och med han tyckte att den var rolig. Så att jag måste på något sätt klippa till det där lite och få upp det på YouTube eller något sånt där. Så att det blir för evigt tills YouTube lägger ner, om man säger så. Alltså, vi måste gamea någonting. Jag är lite sugen på till exempel att om det är smidigt att spela co-op till exempel framöver, kanske spela då nya Pokémon. Limpan var ju sugen på det. Att jag och Limpan sitter och gamar lite. Men en highlight reel, precis. På typ, men vi spelar ju också typ 4 timmar eller något sånt, Bjarke. Så det är mycket material att gå igenom. Men jag skulle vara sugen på att spela någonting mer. Ihop med någon här. Det var ett tag sedan vi hade någon co-op livestream. Inte bara du och jag, Bjarke, utan även med någon annan då. Vi spelade ju Risk där bland annat. Det var ju också jävligt kul. Och... Don't Starve Together, som vi var exceptionellt skickliga på, får lov att säga. Exceptionellt skickliga på det spelet. Ingen har varit så bra någonsin. Ja, det ska vara ett mer klassiskt Pokémon, och det stod att det skulle vara multiplayer. Och Pokémon är... Pokémon är Pokémon, så det kan vara ganska kul att spela om man spelar med någon, om man säger så. Så att det blir liksom... Jag vet inte alls hur co-open på något sätt skulle funka det. Men vi får se hur det är framöver. Men just nu så är det 2 december som gäller, som är nästa liksom
nya spel som jag ska spela. Och det är ju The Callisto Protocol som är då en action horror spel. Som jag ser extremt mycket fram emot. Det är att sätta sig i en bil, åka och köpa det fysiskt i butik som man har det den fredag. Och sen är det bara game on! Typ sådär. Ta lite längre lunch om innan du åker iväg och köpa det någonstans. Men ja, vi får styra upp någonting här innan året är slut kanske eller något sånt där. Och gamea vidare. För det var jävligt kul. Du kan lira bara, limpan är på. Lovely. Vi får diskutera det här. Det finns säkert Rufus brukar vilja vara på eller något sånt där. Så han kanske också på. Vi får ta den här diskussionen på Discord. Och bara diskutera vad, när, var, hur. För nu är det ju, om man tittar här nu, så är det ju liksom 3 fredagar innan andra, om man säger så, som blir låst i och med Callisto Protocol. Vilket gör att det skulle ju kunna vara någonting här i slutet på månaden, typ den 18 eller 25 eller något sånt där. Så vi skulle bara kunna plocka upp och lira någonting. Något co-op-spel av något slag. För det skulle vara kul, För jag tänker nu på fredag kanske det är lite tajt för planeringsmässigt. Och sen har vi ju då fler fredagar, eller i alla fall 2 fredagar i december, 9 och 16. 23 är kanske inte många vill gamea dagen innan julafton sådär. Men ni får ha det fantastiskt jävla underbart onsdag. Och imorgon är första dagen så mina solceller kommer bara ge mig pengar. Rocksmith Co-op confirmed. Du kommer vara guden då. Men ni får ha det lovely. Fantastiskt underbart allesammans. Nu droppar jag ut. Ha det absolut fantastiskt. Limpan, Bjarki, Marcus, om du tittar på det efteråt. Han var ju seg som fan. Game on.